Det har varit nyår i Sverige. Vi är på Whole Foods. Ja. Försökte köpa vin men kom på att vi är underåriga här. Till värdfamiljen då, inte till oss. Nej. Ni vet min alkoholpolicy, va? Så vi köpte... Vi köpte läsk med en plopp på. Man kan ploppa. Läskploppar. Ja, och Alina behöver gå på toa. Jag behöver väldigt gärna gå på toa. Se hur hon går. Det här är min film. Oj nej, jag såg det. Och nu ska vi till Hannas familj och fira nyår. Så här är det 2016. Ja. Med våra riktiga sommar, den precis in på mig. Ja. Vilken är den? Hallå, den fokuserar inte så. Vi ska göra kissna. Hunden, katten, katten, katten. Nu blir det gåtid här nu. Kom igen då, kom igen. And we're moving. Ska jag filma när vi går? Ja. Vi kan ta en liten... Här har vi mina skor. Sen sist. Vad hände sist då? Jo, sista gången jag filmade, det var igår. Det var innan Kajsa blev trött. Ja. Och den Kajsa trött. Och då blev det lite jobbigt att vara Kajsa. Jag hamnade i det. Det var nog ganska jobbigt att vara med Kajsa också. I take no shame. Det var... Sånt där, ja. Blir jag trött så blir jag trött. Man är lik sin far. Ja, nej, han är värre. Det här var en snabb kurva. Jag måste hålla den med armen jag bär alltid. Jag kan bära. Ja, här har du. Jag trodde du skulle säga, nej Alina, gör inte det. Du är så kissad. Men jag behöver också. Jag tror jag behöver mest. Det tror inte jag. För att vi var på Cheesecake Factory. Hon gick på toa, det gjorde inte jag. Och sen så hon bara, jag behöver gå på toa. Jag bara, jag också. Men jag klagar inte. Men jag stressurflade i min kola. Men Alina, våra kolor var lika stora. Ja, fast alltså din blåsa är kanske mindre än min. Nej, större än min. Eller så är du bara, du kanske bara behöver man up. Och, ja. You heard me. Nej, nu stod det mina ord. Det där var vad jag sa till dig. Du sa kvinna upp dig. Samma princip, jag vet, men man-up låter bättre. Alltså, tänk att Hanna var kissnödig genom hela stan. Alltså, jag undrar varför de har businessman på skolskyltarna här. Med en portfölj och en kille med en portfölj. Det är inte folk som går till skolan. Som jag gör. Nej, hon ser mer businessaktig ut. Det är klart hon är ju en mor. Nej, jag trillar ner. Ja, precis, hon är en mor där hon... Mamma går inte på skolor. Nej. Sen, så varför är det inte små barn? Och Hanna sov över igår. Och Kajsa sov. Och jag och Hanna pratade. Och sen så åkte vi till Kajsens Cornucenter idag. Kajsens, inte Kajsas. Nej, Kajsens. Det låter som säger Kajsas. Ja, förlåt. Och då var det en gubbe som körde in framför mig och försökte få mig att köra in på honom. Han var riktigt svinig, vi gillade inte honom. Alltså för grejen är att när du kör här, det är typ 6 filer. Och jag fastnade i... Filar? Förlåt? Heter det inte så? Nej. Då är det nagelfilar. Ja, nagelfilar. That backfired. Duckfired. Duckfired? Backfired. Duckfired. Men... Det var 6 filar. Men vad fan? Eller när det inte filer. Då fastnade jag i vänster fil. Och jag skulle vara i högra. Men så lämnar de inget så här utrymme. Så jag kunde inte byta. Så kommer en skitarg gubbe bakom mig. Och bara... Och började han tuta och köra och blinka med sina lampor. Alltså Alina låg i innersta filen. Alla ville köra om. För att till skillnad från dem så kör Alina faktiskt i rätt hastighet. Ja. Så skulle ju alla köra om. Så då kunde du inte byta fil. Ja, så jag fick, de gav mig ingen chans att lägga mig där och gå undan liksom. Ja, och så körde han om och så körde han in jättetätt framför och saktade in. Ja. Och sen när Lina inte körde in i honom då fick ju tvärbromsa. Då bara gasade han iväg och sen bytte han fil igen. Alltså som douche. Alltså jag hatar det. För grejen är att om jag kör på honom bakifrån, då är det jag som faller i rätten oavsett.
Så det är så de gör här när de blir arga. Om vi inte har en sån här kamera i fram. Ja. Som ser att det var han. Fan, jag ska ha en kamera där fram. Det ska jag fan göra. För jag tänker inte åka dit för att alla här inte kan köra bil. Ingen här ska köra bil. Alltså fan, jag har fastnat några gånger på lite olycksamma ställen. Men det är ju inte mitt fel. Det är den här världens fel. USA. Alltså. Jag är ner den. Ja, de kanske har tvättat den. En julgran. Ja, men det här var det jag blev ledsen på för. Jaha, har du. Det är inte ens 2016 och de har redan slängt ut julen. Men nu är det nära. Nu vet inte jag vart vi har gått och vart vi är på väg. Nu är det nära toalett här. Oj, oj, oj. Men jag måste ju gå ner och springa ner till vår, eller till bilen och hämta oss. Men vi kan gå tillsammans, för nu är jag inne i ett moment här med. Ja, men för kolla, nu är det okej när vi går neråt, sen ska vi uppåt. Ja, och då kommer livet bli fett jobbigt igen. Tänk det jobbiga blir att det blir såhär, hejsan, gott nytt år, vart är toan? Det blir verkligen. Typ. De har 3 toaletter dock. Så det är ju bra. Hoppas att någon är ledig. Tänk om du sitter och ävel och spy på någon av dem. Men jag tror inte de skulle spy än. Aj, men jag har tappat. Dum idé. Och sen, vad gjorde vi sen? Sen så gick vi runt där i gallerian ett tag. Och sen så åkte vi hit när vi åkte till Cheesecake Factory. Japp, köpte krabbkakor. Alltså det var en ganska fin. Med någon typ risnudlar fast okokta. De var inte så goda. Var det inte typ kol? Nej, alltså det var som puffigt. Alltså det var som du vet, de här rispuffarna man har riskakor. Det var typ sånt fast avlångt i nudelform. Det kanske var kol som man kokat i. Puffat kol, typ något torkat. Kan man puffa kol? Ja, men jag vet inte. Men alltså om man torkar ut det och puffar det. Det kan säkert gå. Ja, och då var det så här, appetizers perfect for sharing. Det var 3 krabbkakor. Det var en lögn. Ja, det var en lögn. Jag trodde det skulle vara. Man kan inte ha något som man ska dela på om det är ojämnt. Sen skulle vi beställa cheesecake. Och först skulle vi beställa en var. Ja, så då sa jag, hon kom dit och bara, vill du ha något mer? Då sa jag, ja, jag vill ha en Reese's peanut butter cup cheesecake. Och då gick hon iväg. Och bara, okej, it'll be right up typ. Och sen så sa inte Alina någonting. För Lina bara, och jag bara, Lina varför sa du inte något? Hon antog ju bara, sen hon kom tillbaka med cheesecake. Då sa Lina inte något en gång till. Då insåg jag att jag kommer aldrig orka. Det är vad hon säger nu. Jag tror hon Nej, var för feg. Nej, det sa jag då också. Det jag tror hon var för feg. Men Lina, har du något bevis på det? Att jag, du sa det innan? Jag har bara mina. Har du något bevis på det? Det är ord mot ord. Och här är bilen. Pärlan. Bettan. Nej, skönta. Ja. Här gör vi. Orkar du den? Tyvärr. Ja. Har du något mer att säga eller ska jag bryta? Springer jag mina bilen? Nej, okay. Nej, men Kajsa, du ska inte öva. Jag skulle bara testa om det var låst. Jaha. Nej, och sen. Nej, sen. Sen så orkade vi ju inte äta upp cheesecake ändå. Ja, nu har vi den i bilen. Jag vill ta in den. Eller den kommer ju vara kall för sig. Ja. Okej. Okay. Det är lite fel om den har smält imorgon. Men den var god, fast den smakade typ Snickers mer än peanut butter cup. Alltså jag tog ju bara 2 tuggor. För det var, nej men, det var så ett lager som var typ karamell och jordnötter. Så det var som en Snicker. För den har ju också typ lite jordnötskräm i sig. Alltså han heter, jag tycker det är så kul. För Hannas värdbarn heter Reese, men han är allergisk mot jordnötter. Nej, stackaren. Tråkigt liv att vara allergisk mot jordnötssmör. Vill inte jag. Jag hade varit, jag ser det. Nu kommer vi till uppförsbacken, nu kan jag inte gå. Jag känner det. Vet du, man ser inte så mycket här. Man ser bara lamporna. Jag ser inte dig på skärmen nu. Va? Hur då? Jag vet inte. Nej, men Lina, nu hamnar jag på efterkälken. Jag ser inte knapparna heller. Skitsamma. Det är bra, för man kan vara bitter här och svära utan att någon vet. Det här kommer bli jättestelt. De har aldrig sett mig i glasögon. Det kommer de inte känna igen med. De kommer bara, hej Alina till mig. Sen bara, är det syster? Och du bara, nej, det är jag som är Alina. Nej, det var tydligen inget kul. Oh! Oj, håller du på att trilla? Det var en massa händer
in the pavement. Alltså jag kommer andas som en gris på den här videon. Guys, we're live. Okay, that one's gonna pop. Ska jag skaka den? Yeah, shake it. What's gonna pop? Shake it, look at that. Shake it. Men hallå, det är ju bilar. Can I shake it? Ja men okej, skjut den då. Ja, ditåt. Can I shake it? Ditåt. No, just. You need to keep a distance. Okay. Okay. No. See, back up. Should you really do it there? So they, don't you want to do it downstairs? I got you a big cup. Full of what? Of the champagne. Woo. Sparkling champagne. Oh. Should you really do it there? Because I feel like it's going to get on the grass, and then the grass won't grow. Don't worry about our grass. You've seen the backyard. Oh, I hate this stuff. Oh boy. Need some help? Yeah, I don't think it's gonna pop. You got it. No, that was. You. Wait, put it back and try to shake it again. Do it again and just go pop. Yeah, it's not going back. Oh, okay. Well, I can throw it. That was like a. What was it? Anticlimax? Yeah, anticlimactic. Yeah. Very good. Yep. That was a fancy word, Hannah. It's got like much colder, like all of a sudden. Yeah. What is that? It's soda? Yeah, it's the same. It's soda. But it's another taste. This How is. Oh. Yeah. Yo. See you guys. I'm shaking. Ja, nu stänger jag. You want me to throw it in the trash? 12-slaget har varit. Gott nytt år. Tack. Varför byter du färg? Jag vet inte. Du bytte färg. Lampa. Melina, new year, new me. Ja, det är sant. Jag sätter mig här. Jag sätter på mig nu. Åh, jag har inga strumpor på dig. Let's discuss din rumpa. Du har ju mina strumpor. Kajsa, du bor... Nej, vad säger jag? Du är hemma hos någon annan. Du skriker inte. Ja, men... Du har ju tagit mina strumpor. Ska jag ta av dem? Nej, men... Det är faktiskt min strumpa. Men jag vill... Ska jag? Nu är det på mig. Vad? En lunginflammation, säger jag. Men Kajsa, vad tycker du då? Jag ser inte ens dina strumpor. Jo, här är en. Är de två i hamnen? Nej, fan. Du sabbar allt. Ja, kan du... Jag menar, du är in charge. Ja, absolut. Oj. Nej, en liten peng. Varför zoomar jag inte bara? Mystiskt objekt. Nu håller jag på att trilla. Godnatt, gott ett år. Kom hon. Åh, hon såg mig igen. Kajsa håller medan jag sätter på mig strumpan. Jag vill att jag ska sova på vinden. Jag bara... På vinden? De har ett stort sår där uppe. Jag bara... Alltså, det är inte jobbigt om jag ska vara här. Sen ska jag smyga upp. Nej, jag tar den då. Jag vet inte vad det är. Så Hanna, vad tycker vi om nyår då? Vad har det varit? Värt all det här resan för att... Hallå, hur ser det ut som jag hade med haka? Vad snackar du om? Var ni och kul? Alltså grejen är att det var kul att vara med er. Men gud, vad filmar du på nu? Jag vet inte. Nej, men det var kul att vara med er. Men... Alltså vad fan, det var ju inte mycket att höra om. Alltså, det första man såg inte ens tvn, man bara... Nej, och det andra som stör mig lite, det är att... Klockan... Inte ens mycket, egentligen. Vad är den? Lite över ett, typ. Men hemma hade festen pågått till klockan 6 på morgonen, typ. Festen dog här, typ, direkt. Men de... Fast har era småbarn. Ja, men då, vi nattade alltid. Eller, alltså, mamma och de lät ju ungarna somna i huset. Ja, det gjorde vi också, men... Det här är ju USA, de låter inte barn göra någonting. Det är kontroll. De har inte kontrollbehov här. Jag tyckte inte om det. Nej, men alltså, det var fan den sämsta nyår jag någonsin firat. Men jag och Kajsa haft sämre. Vi har haft mer botten. Nu är vi ensamma med mamma och spela spel. Måla pussel. Jo, men då får vi ändå se fyra grejer. Ja, det är sant. Nej, men det känns bara inte som nyår. Nej, det gjorde du.
Det var typ såhär, alltså, jag tror att det var för att det inte hade fyrverkerier på riktigt. Ja, det är nog fyrverkerierna. De har liksom blivit en del. Alltså det är nästan ändå så att jag hade nog fan kunnat tänka mig att stå där vid bollen hela dagen då. Bara för att där hade det varit lite woho, hoppa runt och lite festande. Mm. Nej, inte hela dagen. Men det kanske är mer om man har lite äldre plats. Barn. Va? Det var ju så mycket små barn som kanske inte... Alla började ju åka hem vid ett liksom. Vad pratar hon om nu? Alltså... Att det kanske hade varit mer såhär, woo, nej, det var så mycket jaha. Små barn för alla åker ju här. Jaha, men det fanns ju fester man kunde gå på typ. Men då behövde man ju vara 18. Du är inte 18. Fake-lig. Du filmade bara din rumpa, tror jag. Hoppsan, hejsan. Nej, du syns där i bakgrunden. Men annars gjorde jag hon. Det gör hon. Ja, nu måste jag verkligen gå och kissa igen. Vad är det med min blåsa idag? Mm. Kajsa hade sin första tur på Cheesecake Factory. Tyckte du om det? Ja, men jag önskade inte det var så mätt när vi kom dit. Just det, vi har kvar den i bilen. Tror du den är god imorgon, Hanna? Jag kommer med den. Vadå kan det? Vår cheesecake. Nej. Fast när den blir lite fryst nu så kanske det är godare. Det finns bara en sak kvar att göra innan jag somnar nu. Och det är väl att önska alla ett riktigt, riktigt halloj. Här hälsar man. Gott nytt år, hörni. Gott nytt år. Kajsa. Gott nytt år. Och god fortsättning, eller vad man nu säger. Men ja, happy new year. Happy new year. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Åh, hej då.